Nu ska jag visa hur ni gör en rectangular pattern, och jag stänger ner den här. Och rectangular pattern fungerar ungefär som circular pattern, men lite krångligare. Och jag har bara en extrusion där och så gjorde jag ett hål där som jag kopierar med rectangular pattern. Så att jag gör det nu helt enkelt. Tar vi new, standard, create. Start hd sketch, klickar jag där. Och jag bryr mig inte om måtten överhuvudtaget, ungefär fyrkantigt någonting, sådär. Finish. Ja, fel. Ja, nu var det rätt. Extrude att få ta 5 mm. Okej. Och jag gör en skiss här uppe. Och på den här skissen gör jag ett enda hål här. Ska vi se något sånt där. Okej. Finish. Extrude. Markerar. Och ska den gå rakt igenom. Sådär. Sådär, då har jag ett hål här, fyrkantigt, och nu vill jag kopiera den här så den går runt över hela, och då använder jag en rectangular pattern. Ska vi se här. Så då får jag upp det här, features, det ska kopiera, och den måste man välja först, så det är redan blåmarkerad, där kan klicka antingen där eller där. Så. Och nu är det lite krångligare här, så då ska jag frågorna först, direction 1, vad ska den kopiera först åt för håll? Klickar jag här så kommer det inte gå någonstans, för att den här har inget håll, det är en yta. Utan det måste vara en edge, alltså en linje. Så till exempel den funkar. Och den funkar. Och nu så. Ska vi se här. Jag vill ha 4 stycken tror jag. Okej. Det går. För jag sänker avståndet mellan de här. Det här är hur många det blir, det här avståndet mellan alltså. Den börjar räkna därifrån till dit. Och 10 var för mycket, så tar vi 4. Ja, det verkar bli bra. Och samtidigt tror jag vi kopierar upp den dit också, så att jag tar direction 2. Och det där funkar inte. Det funkar inte. Den funkar. Ja, men helt åt andra hållet. Här kan det snurra. Ja, det får bli 4 där också. Och 4. Eller 5 kanske till och med här. Nej, vad fult. Det var fult. 4,5 då. 4,2. Om man är trött på att man inte vill hålla på så här, så finns det andra sätt man kan göra. Man kan använda spacing, distance och kurvlängd. Men vi nöjer oss med spacing tills vidare, för det är faktiskt enklast. Så klickar jag okej sådär. Och svårare så var det inte helt enkelt. Här måste kan ni göra någon saker som en upprepning. Så använd rectangular pattern om det är fyrkantigt, och cirkulär ifall det är runt. Och det var allting.